Välkomna till Gävlepodden TV nummer 5, eller ljudpodd 43 om du lyssnar via det sättet. Och den här gången har vi Johan Mjällby som gäst. Och Johan, han berättar vad han tycker att Gävle behöver förbättra till det här året. Sen har vi Daniel Sundström och Josef och jag som summerar lite veckan och intervjun med Mjällby. Sunkan, han pratar om vilken GIF-spelare han tror får sitt genombrott. Jättevälkommen till Gävlepodden TV nummer 5, Johan Mjällby. Stort tack. Himla roligt att du tar dig tid. Alltså, du har ju första dagen har du, när du har mött spelarna idag. Men innan vi går in till dig så ska vi presentera oss själva kanske. Jag vet inte vilken kamera jag ska titta i. Den, ja. Hasse Karstensen heter jag och det här är Josef Karstensen. Ja, och det här är alltså TV-podd nummer 5 och det är ljudpodd nummer 43. Så att ni som lyssnar också vet att vad det är för ordning på det hela. Men första frågan, Josef. Ja, Johan, har du lyssnat på podden någonting när du var i Spanien? Nej, det har jag faktiskt inte gjort. Du får be tusen gånger om ursäkt, men jag hade en välbehövlig vila. Och, även naturligtvis, jag inledde mitt jobb i Gävle IF genom att under min semester titta på flertalet av Gävle IFs höstmatcher under förra säsongen. Naturligtvis för att få en bild på hur man agerar i formationer och så vidare och hur man agerar i sina positioner. Och naturligtvis få en bild på styrkan i truppen och sådär. Mm. Men vi kan väl komma in på det på en gång, för det var det vi pratade ju med dig i podden med Pinnebergarna strax före jul där. Ja, just det. Där du var vänlig och tar dig tid där när du var i Spanien och ringa upp oss. Och då sa du där att du tittade igenom många matcher på video och sådär, och det var en fråga vi hade tänkt komma till senare, men vi kan väl ta den direkt då. Vad var dina intryck där av när du tittade på Gävles matcher och sådär? Absolut. Så vi vet ju alla att det var en bra höst resultatmässigt. En höst där man förändrade sin fotboll till att försöka vara mer spelförande och ha mera kontroll över matcherna i eget bollinnehav. Något jag står nära också. Så det är en ganska naturlig övergång. Plus att att laget naturligtvis med att man fick lite luft under vingarna så ökar ju självförtroendet. Sen får vi ju inte glömma bort, och det tycker jag vi alla ska vara medvetna om, att om vi tittar ändå på startelvan nu de sista matcherna så är det relativt många som numera inte finns med i Gävle IF. Och det är ju naturligtvis kan bli ett bekymmer, ett AB för mig, och betyder naturligtvis att jag och Marcus Bengtsson framförallt sportsligt nu behöver vi naturligtvis få ett besked ganska fort från styrelsen vad det finns för utrymme när det gäller ekonomiskt att ta in spelare antingen på lån eller naturligtvis rekrytera. Visst finns det jättemycket kvalitet, det får vi inte glömma bort. Jag var jättenöjd över många matcher när jag tittade på i höstas. Och jag tycker att det finns klar kvalitet i laget på många håll och kanter. Men vi får inte glömma bort att trots en fantastiskt fin höst när man var ett av de absolut bästa lagen i Superettan och det innebar att man slapp kval så är det väldigt många ur den startelvan som numera inte finns i Gävle IF. Och det som är naturligtvis, nu ska vi inte måla fan på väggen, för att som jag sa tidigare finns det mycket kvalitet plus det är en väldigt ung trupp, så att, det finns ju väldigt stor chans för utveckling också. Men nog kommer det behövas lite mer erfarenhet än bara Jonas Lantto som är en ypperlig spelare. Nej, jag kom av mig. Han svarade. Det var så långt svar. Det var långt svar. Ja. Men han svarade på sin fråga själv, för jag tänkte fråga så här, om hur är det som är prio nu att ta in äldre erfarna spelare för det? Nej, vad som är det viktiga primära för mig och Marcus är att vi får in rätt spelartyper i de positioner vi söker och att det är
kvalitet som är bra nog som gör det bättre. Det är inte åldern egentligen som avgör, även naturligtvis. Vi har redan en väldigt ung och utvecklingsbar trupp. Men det är viktigt också att får man en tuff start, naturligtvis som hände 2017, så är det ju alltid svårt med unga spelare. Och de har ju inte samma erfarenhet och det är lätt att man hänger ner med huvudena och blir lite mer negativ kanske än spelare som har varit med lite längre och så vidare. Så att, det är absolut inte åldern som har varit ute, utan det är kvaliteten och rätt spelartyp i rätt position. Vad söker ni för spelartyper då? Nej, det är klart att vi får inte glömma bort att det finns ett visst intresse kring vissa spelare också från andra klubbar. Och det är ju någonting som jag hoppas naturligtvis vi får ett svar på inom närmsta framtiden. Så att vi väldigt snabbt kan klargöra vilka som kommer tillhöra Gävle IF 2018 och vilka som inte kommer göra det. Men vad vi, naturligtvis så kommer vi ju... saknar vi till viss del en riktigt kreativ kraft, kanske på mittfältet, en så kallad tia. Vi vet att det finns intresse kring Dennis Hymmets naturligtvis. Och skulle en sån toppspelare försvinna så behöver vi naturligtvis ersätta honom, det är ju ingen snack om det. Sen vad vi framförallt behöver kanske spelartyp är väl kanske en ledartyp på vilken position som helst egentligen. Någon som har varit med på hög nivå och som har bra erfarenhet, det skulle vara behjälpligt. Även om vi har ju naturligtvis Jonas Lantto som är en väldigt fin spelare jag har varit inne på. Jag gillar han skarpt, mycket bra lagkapten, så behöver vi flera med den erfarenheten tror jag för att jämka ut lite den ungdomlighet som finns. Om Dennis försvinner nu, eller vare sig Dennis försvinner eller inte, så behöver ni ju en forward kan jag tänka mig. Det är ju Bayram Ajeti som har försvunnit, det är Montiel som var ett nav på mitten där, en offensiv mittfältare, och sen så Rauschenberg och Lantz också, mittbackar då. Men hur nära är ni att knyta till er en spelare? Nej, just nu är det bara naturligtvis att vi monitorerar och tittar oss för och egentligen samlar in namn. För att vi kan inte riktigt agera förrän vi vet vad det finns för utrymme. Och det är bara ett svar styrelsen kan ge oss egentligen. Innan vi vet det så är det så enkelt svårt att säga ja, vi vill kanske ta in två eller tre. Men i slutändan är det egentligen naturligtvis att vi får en viss summa som vi vet vad vi kan spendera. Sen är det lite upp till mig och Marcus att använda den summan till två, tre eller fyra spelare. Och vi får ta det sportsliga ansvaret. Men det viktiga är att vi får ett utrymme när det gäller det ekonomiska, att utnyttja det. Sen har jag full förståelse naturligtvis för den ekonomiska situation vi ändå befinner oss i. Vi måste ändå vara medvetna om att det är klart att just nu är det tuffare än vad det har varit under en lång tid, och då får vi ju leva efter det också. Ja, just det. Är Per Lagerström med någonting i rekryteringen, eller är det du och Mackan? Det är klart att Per jobbar ju fortfarande aktivt fram till mitten av februari. Vi har ju fått in en ny ska man säga klubbdirektör, mera marknadsinspirerat, som ska hjälpa till att naturligtvis ska skickliga dra in pengar till klubben, som i slutändan jag hoppas jag får utnyttja, naturligtvis. Och Per kommer säkert, som han tidigare jobbat, vara med när det gäller sportsliga. Men det är klart att det kommer ju lägga sig större ansvar på mig och Marcus Bengtsson i nuläget, även om vi naturligtvis samarbetar väl med Per. Det var ändå Per som jag pratade med när jag skrev på och naturligtvis hade diskussionen när det gällde Gävle IF. Så att det är klart att det var ju lite överraskande för mig att han tog beslutet att sluta. För det var ju, där hade vi faktiskt några tittar
tittarfråga. Ja, tittarfråga kan man säga. Det kan man faktiskt säga. Ja, ja så det är så. Det står så här för. Van att köra ljudpodd. Men Samba Erik, det är nicknamet, och Hugo Ådvall har frågat. Alltså, hur känns det att Per ska sluta? Och det har du kanske svarat på med. Att ordförande säger att hans sportsliga ansvar kommer flyttas över till tränarteamet och inte till den nya klubbchefen. Och du hade ingen aning förresten, du hade ingen aning om att Per skulle sluta när du tog det an? Nej, det är klart att allting hände ju väldigt fort när jag och Gävle IF kom överens, och det är klart att det var Per som var den som drog i det tåget och ledde diskussionerna i kraft av sin roll, och att vi går på samma kurs naturligtvis, Pro License, så blev det ju naturligt, men det är klart att han hade hintat kanske att det var en ganska tung arbetsbörda han hade, och det fanns ett möjligtvis intresse för honom att få kanske en annan roll och göra lite andra saker, men det är klart att jag var ju fortfarande överraskad när beslutet kom, och men det är ju bara att acceptera sånt i livet. Det är ju viktigast ändå att en människa mår bra och känner att man har kraft och ork att göra sitt jobb till 100%. Så det förändrar inte min... Oavsett om det var Per jag hade diskussion med och det var Per och jag som skrev kontraktet, så förändrar det ju inte min roll och mitt intresse att göra ett väldigt bra arbete för Gävle IF. Vad är din och Mackans, vad är era styrkor när ni letar spelare som du upplever? Vad är det ni har för kvaliteter som gör att ni är bra på att landa spelare? Jag skulle säga att Mackan har inga styrkor. Nej då. Vi samarbetar jätteväl. Marcus är ju väldigt lugn, han är väldigt tydlig och saklig. Han kan Gävle IF in och ut. Det är ju han som har den största expertisen i den här truppen just nu som vi har. Han har ju arbetat med de här spelarna. Han har varit en del haft en stor påverkan till att vissa spelare har kommit till Gävle IF som vi har i truppen. Så att, han sitter med väldigt mycket nycklar, och vi har ju en ganska klar bild hur vi känner att vi vill agera till denna säsong, och jag menar, vem är bättre än Marcus Bengtsson då att naturligtvis som kan styrkor och svagheter hos spelarna att vara i högsta grad en som påverkar vilka vi tar in, och så att jag menar, när det gäller styrkor av spelare och så vidare, så det ingår ju i tränarjobbet. Det är klart att lag och klubbar jag har jobbat med som är en högre upp i hierarkin har ju en väldigt stor scoutverksamhet där man har heltidsanställda scouter och så vidare, så det är lite annorlunda. Men det är ju, du är ju ansvarig, och det är ytterst viktigt att i ditt jobb som tränare, oavsett om du är ansvarig eller assisterande, att du naturligtvis använder, du har ju en klar bild i ditt huvud hur du vill att ditt lag ska agera, och med det får du naturligtvis jämka ut och tänka på vilka spelare du har i truppen för närvarande och försöka naturligtvis plussa på styrkor och så vidare. Jag menar, det är så det fungerar. Ja. Det är jättespännande där kan man ju snacka om hur länge som helst. Mm. Ni går ju den här tränarutbildningen också, där inbillar man sig att ni har ju jädra kontakter där inom fotbollssverige för att liksom kunna kanske låna in spelare, och jag menar Georgsson i Malmö och Daniel Andersson i Malmö och Poja i Göteborg, och där borde det finnas ganska mycket. Men vi har fått några tittarfrågor här då. Samba Erik frågar, vad är första intrycket från dagens träning? Och Hugo Ådvall frågar, intryck av spelartruppen? Vi startar idag. Det kommer vara en relativt lugn vecka. Lite för att progressivt öka träningen och inte dra på sig onödiga skador. För man vet, spelare som kommer tillbaks från semester är ofta väldigt överambitiösa, och de blir så lyckliga, de blir som barn på julafton att få ut det, och det är lätt att man nästan kör för hårt och så vidare, så vi försöker hålla ner den här veckan och vara förståndiga, så det blir inte så mycket spel som de hade önskat kanske. Men som jag sa tidigare, det finns jättemycket kvalitet. Jag tycker absolut om farten, jag tycker om att det finns väldigt mycket passningsskickliga spelare i truppen, alltså bollskickliga, det är ju något vi söker till att bli, att vi blir väldigt bollskickliga och klarar av att styra matcherna på egen hand, och utan att
naturligtvis tappa försvarsspelet. Så, jag menar, det är ju den svåra balansgången som ansvarig i ett lag att både ha en offensiv som gör att folk tycker att det är attraktivt och naturligtvis vara väldigt säker bakåt. Så att det finns, som jag sa tidigare, det är en bra ungdomlighet. Det finns många spelare som jag tycker är jättespännande. Det finns många spelare jag tror kan, som redan nu och har varit väldigt mycket ordinarie under säsongen, tror jag kan ta ytterligare ett steg och få en än mer tro på att vi kan bli ett väldigt bollskickligt lag och ett lag som kan styra matcher. I början på första träningen då, pratade du var det första gången du träffade spelarna då när ni skulle träna? Nej, inte allihopa. Det var en del som var första gången. Sen var naturligtvis en grupp som var inne i fredags och som jag träffade och hälsade på. Och naturligt så att, men det var inte så att jag stod och pratade taktik idag utan det vore lite naivt. Ja, du pratade inte om det, liksom det här sättet vill jag spela på eller nej, naturligtvis är ju spelarna intresserade, så vi skummar ju lite till det. Är klart att de är intresserade, ska det bli en hel förändring här nu hur vi ska agera eller så vidare, men så är ju inte fallet utan genom samtal med klubben och innan vi kom överens så fick de ju reda på vad jag står för fotboll eller vill spela för fotboll, hur de hade känt att det var att jobba med under Poja och med den fotbollen och så vidare, och naturligtvis vilket intryck det har gett på spelarna. Och sen får man ju naturligtvis jämföra, vad har du för spelare i din trupp, vilken fotboll passar den här truppen? Det bästa spelar för slags fotboll, och sen i slutändan så är det en resultatbaserad värld, så det är klart att vi kommer slå in på den här melodin till en början och försöka bygga på det spel som på det egentligen sättet Gävle IF spelade under höstsäsongen kommer vi försöka bygga vidare på och förfina, men det är klart att jag är pragmatisk nog att och har varit med väldigt länge inom fotbollen, att kommit resultaten och vi ser tydligt att det inte stämmer, så det är klart att då måste ju oftast en förändring ske också. Men jag tycker definitivt att vi har de spelartyper och spelarroller för att spela en bollhållande fotboll. Ja. Mackan Bengtsson var gäst i vår förra tv-podd och då så sa han att han hade tittat på en hel del matcher, VSK-matcher, och han sa att Gävle kanske spelade lite rakare än VSK. Är det någonting som du kan hålla med om? Och vad betyder det i så fall? Nej, men det betyder att man lite tidigare egentligen går till attack. Och att man slår i djupled lite mera. Under min tid i VSK så spelade vi väldigt... Vi spelade igenom varje lagdel, väldigt mycket passningsfotboll, styrde alla matcher mer eller mindre. Och naturligtvis ville vi ha ett högt passningstempo. Men vi hade kanske inte riktigt heller de spelartyperna för att vi skulle spela direkt heller. Det är ju naturligtvis så att ju fortare du kan komma från målvakt till och göra till en målchans, du naturligtvis vill göra det. Men samtidigt så har du spelartyper som tycker om att ha boll väldigt mycket och är skickliga på att spela på små ytor och spela sig ur press. Så om man inte har så mycket djupled ibland centralt så finns det fog för att spela mera Manchester City, Barcelona likt. Piotr är ju ganska viktig där för att kunna slå om snabbt, kan jag tänka mig. Oh ja. Men han har ju en fantastisk löpkraft. Det finns många spelare som har löpkraft. Vi har Adam Bergman-Wiberg, han är väldigt löpstark. Kralj får man inte glömma bort, är också löpstark på lite olika sätt. Jag menar, det är sånt som man ska naturligtvis ta fram, de styrkor som finns hos spelarna, och försöka maximera deras chanser. Ja, precis. Vi hade lite så här också om... alltså, du har ju tittat på Gävle IFs spel under fjolåret och vi hade en intressant fråga här. Kurre H, ja. Alltså, du kan ju läsa den just. Ja, läsa helt från början, antar jag. När en intervju med Mjällby skulle vara kul att ha hans åsikt om vad man gjorde fel i inledningen av serien 2017.
utifrån vad han sett av matcherna. Du hade inte sett någon av början. Nej, jag har ju faktiskt inte tittat på vårsäsongen 2017. För att man agerade egentligen på annorlunda sätt. Själva speluppbyggnaden var inte alls likadan och själva intentionen till hur man ville spela var inte likadan. Utan det var ju lite mer som Gävle har spelat under ett antal år och väldigt många år och på ett fantastiskt sätt gjort det med små medel. Klarat sig kvar i Allsvenskan 12 år. Helt otroligt bra gjort. Men det är klart att det blev lite av en chock. Och nu säger jag bara att alla har ju varit väldigt indoktrinerade i det sättet att spela fotboll och i och med att man då från att vara i finrummet i Allsvenskan tar kliven ner i Superettan så blir det en liten förändring, för där räknar man med att ett allsvenskt lag kanske ska föra matcherna mera. Och jag tror att det kvävde spelarna lite, de var inte vana vid att helt plötsligt skulle man föra matcher och det tar sin lilla tid att ändå få in ett sånt byte, inte bara spelarnas mentalitet utan hur de ska agera och det måste tas tid till det hela. Så att, jag kände att det var mer viktigt för mig att se på hur laget Gävle IF har agerat under höstsäsongen. Ja, för att rida lite mer på den vågen och lite mer att jag kommer in lite med det sättet också att spela och det var egentligen så vi hade kommit överens att vi åtminstone till en början ska bygga vidare med. Ja, precis. Sparta FC frågar, alltså, när du har analyserat vårt spel från i höstas då, alltså, vilka förbättringar, alltså, finns det någonting vi kan förbättra som du ser det? Liksom, att någonting där som du tänkte, ja, det där... Där kan vi jobba, göra lite bättre. Ja, det är klart. Det här är en klyscha som tog allt tål ju att förbättra. Det var väl någonting konkret han också ville ha ut. Något konkret man kan förbättra. Nej, men vad man framförallt tycker jag kan förbättra är att än mer hitta in. Jag är ju väldigt förtjust att hitta in spel mellan lagdelar. Att än mer egentligen, istället för att ta en säkerhetspass, oavsett om det är backlinje eller mittfält i sidled, att än snabbare, att den första instinkten ska alltid vara att titta framåt. Helst diagonalpass. Alltså, då menar jag inte en lång diagonalpass, utan hitta in emellan, i den ytan som vi så gärna tycker om att hitta mellan motståndarnas naturligtvis försvar och mittfält. Där kan vi absolut bli bättre, utan tal om det. Jag tycker att vi vid inläggssituationer kan komma in med än mer folk än vad vi gör i straffområdet. Sen är jag väldigt förtjust ändå i det passningsfel, de spelvändningar som finns. Vi har alltid en spelbarhet tycker jag på både vänster och höger sida. Och jag är väldigt förtjust naturligtvis i egentligen, även om det kommer även från centralt, de här bollarna när man försöker söka ytan bakom motståndarens bortre mittback, om ni förstår vad jag menar. En lite diagonal boll, men en lyftning precis in bakom. Och där tycker jag kvaliteten har varit förvånansvärt bra också. Men det är klart att det finns, försvarsmässigt finns det ju absolut saker att förbättra också. Jag tycker att laget, trots den fina hösten, var känsligt för spel in. Mellan, ska vi säga, mellan de tre yttersta mittbackarna och naturligtvis våra ytterspringare. Och jag menar, och det jobbet är ju väldigt tufft. Att vara ytterspringare i 3-5-2 eller kalla det vad du vill, 5-4-1 i vissa lägen. Vi kan ju leka med siffror. Det är ju helt enkelt, är det ju olika. Det är ju egentligen beroende på var bollen är som bestämmer vad vi har för formation. Ibland kanske vi till och med har fyrbacksvinning. Ja, precis. Och det som du sa, det visade sig mot BP också i sista matchen, att vi var ganska sårbara där, på att de spelade igenom oss där. Ja, man kan väl säga så här, det är naturligtvis var ju seriens bästa lag, Brommapojkarna och Dalkurd, och med all rätt så är det en tuff match. Och kanske en mardröm i det läget då det fanns en viss nervositet. Det var sista matchen. Det var
ett lag som har förändrat sitt spel och blivit väldigt lik BP i sitt spel och agera. Och det är klart att det var väl inte rätt tid för att man kanske inte riktigt, trots den finansen, var mogen att möta Brommapojkarna då. Men visst, det visade sig att ett bollskickligt lag hittade väldigt mycket ytor och det var flera lag som gjorde det just det. Och det gäller att vi blir bättre på att täcka till mot motståndare, speciellt om motståndaren är det som har bollen och spelar på våran plan, så att vi inte ger dem luckorna. Ja, just det. Vad spännande. Jag tänkte ta den här. Du nämnde om att det finns fördelar med att få träna på dagtid. Nu till skillnad från Västerås, då mycket var... Fördel, det är ju egentligen så... Ja, men, vad ska jag säga, det är så jag har levt mitt liv. Alltså, det blir mer seriöst, det är ju ett jobb på riktigt. Alltså, missförstå mig inte. Västerås SK är ju en klubb som har enormt mycket pengar nu. Och inte för att jag någonsin fick se dem, men nu helt plötsligt så satsar de. Och jag tyckte om all tid i klubben där, och framförallt att jobba med spelarna. Det var ju en del saker utanför träningen och spelarna som jag var missnöjd med, och jag tyckte att det var väldigt dålig struktur, och jag tyckte att man ibland lyssnade väldigt dåligt på min erfarenhet. Här är det helt fantastiskt, det är precis som mitt liv har varit när jag har varit fotbollsspelare själv, när jag har varit assisterande i Celtic, assisterande i Bolton, och hur egentligen det är i allsvenskan och även de flesta klubbar i Superettan. Det ger oss också väldigt mycket mer tid till att använda videoanalys, att taktiskt förbereda spelarna. Det är ett riktigt jobb. Spelarna ska vara redo, och jag kan kalla dem när jag vill egentligen. Och det är en total skillnad mot hur det var att ha träningstid en och en halv timme på kvällarna och egentligen väldigt lite tid efteråt, för att då fick man ju dåligt samvete efter att spelarna jobbat hela dagarna. Och även om naturligtvis vill spela fotboll så har de ju familjer och så vidare. Så det är svårt att ha kvar dem så mycket längre än till 19:30-20. Ja, precis. Intressant. Du hade ju lite så här, vi har varit inne på VSK, Johan Mjällbys senaste klubb, men han har varit, du var inne på lite det här med Celtic också, en liten fundering. Ja, Tjortje var ju provtränare med Celtic 2013 tror jag det var. Glöm bort året. Då undrar jag om du träffade på honom när han var. Nej, det gjorde jag inte. Han tränade nog inte med A-laget, utan då tränade han med ungdoms... något av akademilagen. Så att det gjorde jag inte. Det hände en del gånger att det var naturligtvis svenska spelare som kom över. Tränade de och var i närheten av Under 19, som det heter, så var det ofta skäl för att träffa dem. För då tränade de på våran träningsanläggning, eller våran, men Celtics träningsanläggning, och så ligger lite 20 minuter utanför Citycenter, lite uppe i bergen, väldigt pittoreskt och så vidare, som inte jag själv hade som spelare, utan som har byggt senare, men väldigt modern och så vidare. Så att, nej, det gjorde jag inte, och han var inte med och tränade idag, för han har varit förkylat feber, så att... Okej, jag läste det på GD faktiskt. Men bad start. Men du hade ju också någon fundering där med... Skulle det vara aktuellt att öppna upp ett samarbete med Celtic? Jag tror att vi absolut ska lyssna. Jag har fått en fråga faktiskt, trots att jag officiellt inte började förrän idag. Från naturligtvis andra, om vi ska säga agenter, klubbar, kanske inte av Celtics paritet, men som har naturligtvis intresse av att knyta sig an och inte riktigt ha läge kanske att ha en allsvensk klubb. Så att, jag menar, det är klart att det skulle vara intressant på alla sätt och vis. Sen är det där lite någonting att det kanske inte bara är intressant just ur spelarsynvinkel, för det är väldigt viktigt att även de spelarna, även om det låter fantastiskt för att de inte riktigt kan ta plats i A-laget, så är det väldigt viktigt att man läser på och tar reda på allt om den spelaren, för att jag menar, det här är ingen dålig nivå i Superettan, och vi ska skapa och maximera att vi inte heller håller någon dålig nivå, så att det är viktigt att även om man får ett samarbete att man verkligen får rätt spelare
är hungriga att fortsätta visa upp sig, att ha en förståelse för att och inte ta det hårt, att blir man utlånad ibland så är det många som tar det nästan personligt och inte går vidare i sin karriär, utan det är viktigt att se det som en chans och ett fönster att om man tillhör typ Malmö FF så måste man ju prestera även om man spelar i någon division lägre ner för att fortsätta visa upp sig och egentligen för sin egen utveckling. Mm. Så du sa att det var någon som hade kontaktat dig i alla fall innan du trädde i? Om ett samarbete? Ja, men inte med Celtic, det var en annan klubb. Ja, just det. Glasgow Rangers. Nej, de skulle aldrig kontakta mig. Magnus Westerstrand, om vi är inne på det här med ungdomsfotbollen, så Magnus Westerstrand undrar, har du hunnit bilda någon uppfattning om klubbens ungdomsverksamhet och träningsförutsättningar? Inte alls, jag skulle aldrig säga det. Inte alls. Det har varit naturligtvis relativt intensivt, inte så farligt, men det var att det är viktigt för mig att lära känna spelarna så fort som möjligt och allting runt omkring A-laget till att börja med. Där kommer naturligtvis bli ett viktigt kapitel för mig också. Och jag menar, med tanke på att Per Lagerström kliver av som har haft ett stort ansvar med det och vi får in en ny herre på den positionen som inte ska ha lika mycket sportsligt ansvar, så det innebär naturligtvis att det kommer lyftas över lite grann på mig, även om naturligtvis A-laget är ju min prioritet, så är det jätteviktigt och det är en viktig del för klubben att det fungerar väl. Så att jag kan inte riktigt svara på den frågan tyvärr i nuläget, så att ni får återkomma till nästa gång, ja, i just det ämnet. Ja, just det. Vi har ju Jocke Karlsson, jag vet inte om du har hunnit hälsa på honom, men han är tydligen ny koordinator för ungdomsverksamheten. Jag träffade Jocke någon. Ja. Kände ni varandra? Han skulle ha ett möte här med. Ja, okej. Okay. Kände du honom sen tidigare eller? Nej, inte alls. Inte han har ju spelat i Gävle IF och varit assisterande tränare i Allsvenskan bakom Pelle och lite sådär. Och han verkar ha väldigt, sådär, väldigt starka åsikter om att vi ska bli självförsörjande på spelare och lite sådär. Så att, det är absolut den inställningen vi ska ha. Och det vore fantastiskt om det var så. Men så länge IF spelar så högt upp på Superettan så kommer det aldrig bli så. Det kommer aldrig bli så. Men inställningen för att göra ett bra jobb och få det så... om jag skulle vara ärlig som ansvarig för IF skulle jag vara oerhört lycklig om jag kunde lyfta upp två stycken som är två eller tre från ungdomsleden varje säsong som är konkurrenskraftiga och nära att vara med i en 15-16 manna trupp. Det tycker jag är ett bevis på att den som är ansvarig för det laget, precis som A-laget, gör ett väldigt bra jobb. Det är så jag ser det. Jag är inte så intresserad att ungdomslagen gör resultat. Jag tycker mer intresserad att jag som ansvarar för A-laget får hela tiden en ström av spelare som är av hög kvalitet. Och då är det, tycker jag, ett bevis på att det är en väldigt bra miljö och det är väldigt bra tränare som kan utveckla spelarna. Ja. Men ni har ju en stor, mycket jobb framför er, du och Macka nu. Hitta spelare, nya spelare. Träna rätt. Gärna rätt spelare och se till att inga spelare lämnar. Och lämnar dem så ska de lämna för rätt summa pengar då, som kan frigöra. Ja, det är ju jätteviktigt naturligtvis. Är det viktigt att förlorar vi några av våra bästa spelare så måste vi få ersättning för det. Det är ju jättetråkigt om så sker och inget vi kanske kan göra någonting åt, men det är klart att så egoistiskt är jag. Det är klart att jag vill inte förlora de Gävle IFs bästa spelare eller några av de bästa spelarna för att även om man har en del idéer och vi har uppslag av spelare så är det ju aldrig en garanti 100% att du kan ersätta med samma kvalitet eller att man hittar helt totalt rätt. Så det är ju väldigt svårt det där att fotbollsmässigt kan du se saker, men det svåra i att ta in spelare och rekrytera spelare är att veta hur de fungerar mentalt. Och visst, har du en scoutverksamhet, vilket vi naturligtvis inte har lyxen i dagsläget att ha, så är det naturligtvis lättare att ta reda på alla de skälen och sidan av en person och en spelare. Men i nuläget så är det svårt för oss att kunna veta mycket mer än
en fotbollskvaliteten och i viss mån hur de fungerar i sin egen hemmamiljö. Ja. Men kan, om ni får bud på spelare, kan ni inte bara säga nej? De har kontrakt, tyvärr. Eller? Ja, det, jag skulle nog vilja göra det. Men, nej, nu skojar jag bara. Sorry, Susan. Men man måste ha förståelse också vilken situation finansiellt vi är i. Och sen får man, visst kan vi säga nej, absolut. Mm. Vi får alltid, om det kommer bud, så måste vi naturligtvis sätta oss ner och diskutera vad som är mest positivt för klubben och IF, och vad genererar mest. Är det pengar in och spelare bort för att se det mera sen, kanske ta in två spelare för en spelare och så vidare. Det är den dialogen som alltid är, och den processen som vi genomgår hela tiden och när det kommer bud. Men det är klart att självklart, jag har gjort mitt första träningspass och det är klart att jag inte vill att förlora flera spelare. Nej, precis. En sista fråga, jag vet inte om Josef har någon på lager, men en sista fråga. Alltså, första träningsmatchen tror jag är den 28 januari, va? Och hur ser träningsupplägget fram tills dess? Jag har varit inne på det. Det är en mjukstart den här veckan. Det låter som folk tror att vi ligger i ett badkar och tar lugnt på någon badskum, men så är det inte riktigt. Det är hockeyspelarna som gör. Det är ju så att spelarna har, och det såg jag redan idag, har ju skött sin individuella träning under ledigheten. Det var väldigt bra fart, men vi naturligtvis höll vi nere lite på volymen och vi höll ner lite på intensiteten och framförallt tiden på träningen idag. Som vi kommer stegra lite grann under veckan, men det är absolut inga taktiska pass, utan det är mer att komma igång vecka för att se mer nästa vecka, trycka på lite mera. Och sen runt den 20:e börja taktiskt drilla lite hur vi vill agera utan att egentligen, det är ju väldigt tidigt ändå, får vi inte glömma bort. Ja, det är naturligtvis är det matcher i cupen och det är träningsmatcher, men jag kan väl villigt erkänna att cupen är ju inte prioritet just nu för mig, utan jag använder gärna dem som, även det är fina matcher och det är fint motstånd framförallt, så kommer jag använda dem som mera egentligen utträningssynpunkt, men man naturligtvis vill vinna fotbollsmatchen. Är det inte viktigt att grunda vinnarmentalitet? Jo, men det gjorde vi redan idag på träningen. Och känner ni mig och jag har levt mitt idrottsliv, så vet ni nog vad jag står för när det gäller vinnarmentalitet. Så att, det ska jag klara av att försöka få än mer av. Jag tycker det finns redan mina mentalitet hos många spelarna att få än mer än redan under den här veckan. Så att jag menar, det är naturligtvis någonting man sätter sin prägel på som ansvarig väldigt tidigt, hur man vill att spelarna ska agera. Men det är väl runt 20 när vi börjar med lite mer kanske längre fotbollspass och där vi fortfarande vill ha fart naturligtvis och intensitet, men där vi börjar sätta lite grunder till både hur vi vill attackera offensivt och hur vi vill ligga naturligtvis defensivt och så vidare innan matcherna drar igång. Där det till en början naturligtvis är att få ganska mycket speltid på så många spelare som möjligt. Josef, hade du någon sista fråga där? Ja, kommer ni ha några provspelare nu inom de närmsta veckorna? Det är klart att det diskuterar vi ju, och jag har ju inte riktigt kunnat fått en bild av att hur har mitt utrymme varit naturligtvis. Att jag kan ju inte lova in spelare och så. Sen vet jag inte om hur vi hade det med logi och så vidare för spelare. Men nu vet jag, har jag en bättre bild genom idag och min första dag officiellt egentligen. Så det är klart att det kommer komma någon provspelare, det är jag ganska övertygad om. Däremot inte den här veckan, utan mera när träningen är på allvar, lite mer. Vi har skruvat upp den, så att vi får räkna med att från och med nästa vecka däremot så kan det börja. Men det finns några uppslag, men det är mer än så sent. Nej. Stort tack, Johan Mjällby. Ja, det var så lite så. Det var jättesvårt att vara här. Känner på mig att vi kommer göra många segerintervjuer med dig. Ja, jag hoppas verkligen att vi får en fin säsong. Men jobbar vi hårt tillsammans så finns alla chanser. Ja.
Det ska bli spännande att se vad du väljer för restaurang i Gävle också. Ja, exakt. Första gången. Det kommer bli flera. Ja. Får vi reda på i nästa podd. Mm. Vad du har valt för någonting. För receptionen. Ja. Bra. Ja. Ha det så jättebra. Tack. Kör försiktigt. Stort tack. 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 Välkommen till Gävlepodden TV nummer 5 eller till Gävlepodden Ljud nummer 43. Daniel Sundström. Tack så hemskt mycket. Det är superkul att vara så här också. Så här som man blir bara på med i Ljudpodden efter det. Precis. Du har ju varit med i Ljudpodden en gång tillsammans med Karin M. Johansson från Mitt Media där. Och det är ju, alltså, du är ju i Gävles fankretsar är du ju... lite av en guru sådär. Fråga Sunkan. Sådär. Och jag tror att du kommer bli en guru för hela den här poddpubliken så småningom. Ja, chansen tog ju jättefel på när nya tränaren skulle vara klar. Så att jag vet inte, det var bara förvånad att ringa dem igen. Oj. Ja. Vad hade du för tips där? Ja, det var ju samma vecka. Det blev det inte. Nej, okej. Okay. Nej, just det. Men det var ganska nära. Ja, det var väl... Sätter man ett spann inom ett halvår så var det väl klart godkänt. Ja, precis. Ja, vad tycker du om... Har du ett tv-utseende eller har du ett radio-utseende? Oj. Jag skulle säga radio. Fan, vi skulle ha frågat om hjälp. Jag hade velat säga vad han sa. Fast du har bra glasögon för tv skulle jag säga. Okej, okay, ja, men då så. Men hur är det? Men Sunkan, du har ju suttit här och bakom och lyssnat på hela Mjällby-intervjun. Mm. Och ja, någon spontan kommentar så här direkt, som du, någonting speciellt som du tänkte på som stod ut när du lyssnade på Johan Mjällby? Det var så mycket, men det är en sak som jag då åker mina öron upp, och det är ju liksom när ni börjar prata ungdomssidan och pratar om Jocke Karlsson och det där. Och jag tror vi sa det när vi pratade, tror jag. Men det kanske var livesändningen med Pinnebergarna, att det skulle hända bra saker på Gävles ungdomssida. Och det har det gjort nu. Och också att Johans attityd till det hela är att det spelar absolut ingen roll om ungdomslagen vinner eller inte. Utan han vill ha bra spelare. Och det är ju, Jockes fokus är ju likadant. Så det där gick jag igång lite grann, kände jag. Ja, just det. Så att du kände att det fanns ett bra fokus, en bra inriktning när det gäller ungdomsverksamheten från Mjällby där. Och, men vi kan komma in på det här sidospåret också. Mm. Jocke Karlsson som koordinator, då, vad säger du om det? Ja, det är jättebra. Det är en otroligt kompetent person, och han har ju varit nu utbildare i ungdomsfotboll i länge. Och har allt det senaste som är, och det är kanon att få in en sån kompetens i föreningen, tycker jag. Riktigt bra. Mm. Och Mjällby har ju kommit in nu, och så har vi en ny klubbdirektör. Kan det finnas en fördel med att vi har en ny tränare och en ny klubbdirektör? Ganska samtidigt. Finns det någon fördel med det som du tror? Det kan absolut finnas. Det blir liksom, allting blir nystart på alltihopa. Det finns inga gamla mönster att falla in i. Och det är väl lite den här gamla kulturen är ju borta. Det är ju Mackan Bengtsson kvar, sen är det ingen mer. Men... Mackan Bengtsson går en sin period med alla ja. De här. Så han alltså, på något sätt får han också nya intryck. Ja, absolut. Utifrån. Absolut. Vi var inne lite på silly season med Mjällby, och han var ju ganska klar med att vi måste få in fler spelare. Mm. Vad är det i dina ögon, vad är det främst vi behöver få in nu? Vi pratar ju också om en still stark ledartyp, och det är största bekymret är väl kanske både, det behövs ju både en forward och en back. Forwarden, för det är ytterst osäkert att Dennis blir kvar. Den är nästan förvånad om han kommer att spela seriefotboll för Gävle IF. Det får vi liksom ställa oss in på. Han är så pass bra, han har gjort en så pass bra säsong, och intresset är stort för honom. Men där finns det också pengar att hämta. Nu är de hittar rätt spelare, men en riktigt stor ledartyp behövs ju i bakreleden. För det har ju saknats sedan Fällman egentligen. Mm. Och resultatet av det har vi ju sett, hur liksom
hur det blir. Ja, det har jag tänkt på, att han nämnde att vi behövde ha in en ledartyp i och med att vi har värvat in Sandlund och Sarkovic som var kaptener i sina respektive lag. Oprövade på den här nivån dock. De har inte spelat så här högt någon gång. Det är, som jag uppfattat, jag menar liksom, är kanske en mer etablerad spelare som kanske har spelat allsvenskt men kanske inte riktigt platsar så. Typ någonting liknande. Det känns nästan, alltså i sådana fall, så här, anfallsmässigt så är Viktor Sköld ett väldigt bra exempel där. En vunnen superettans skytteliga. Är ju på väg till Öregryten nu, fast det är helt dött. På den fronten, vad man har hört. Han är ju en lagom ålder, jag tror att han är 27-28. Så han har ju lite kvar att ge också. Det finns en hel del ganska intressanta namn som är kontraktslösa nu. Säg några. Orlov är ju kontraktslös. Dardan Rexepi är också kontraktslös. Och det kan också vara kanske han behöver en ny miljö. Men jag tänkte på, jag tror också, satt och tittade på idag och tänkte att sånt som Dardan Mustafa kanske skulle passa bättre nu än vad han gjorde då när han var här sist. Jo, alltså nu hade han nästan varit ensam target. Då hade vi väl, hade vi Micke Dahlberg när Mustafa med? Jag tror det. För mig, ja. Om det var så, så var ju han den oerhörbara targeten. Och samma sak med Oremo, som också blev target efter Dahlberg. Han har haft Mustafa nu så hade han varit ensam target där uppe. Och han var ju, alltså, vi har inte haft någon sån bra med boll felvänd. Nej, han är alltså det. Alltså, han var ju verkligen högsta klass när det gällde felvänt spel. Rättvända kunde han ju förbättra väldigt mycket, men just det här med att låsa fast, det har, den möjligheten har vi inte riktigt nu som vi hade förr. Men alltså, om vi förlorar om vi förlorar Hummet, och de har ju sagt, Mackan har ju sagt i vår podd att vi ska in en forward. Om vi förlorar Hummet, då ska vi in två forwards. Vi ska in två forwards. Det är tufft. Spela in två forwards. Alltså, två klass forwards, då blir det liksom, då blir det jobbigt. Ja, men det blir också kul för oss på Silly Season. Ja. Men just det att få in, det kanske blir så att om de tappar Hummet, kanske de tar in en klass forward och sen försöker de ta in en offensiv mittfältare som är av otrolig klass. Och är det så att vi vill äga boll, nu kommer vi in på lite taktik och så här, spelsätt, men alltså, Johan Mjällby, redan i Västerås spelade han ju väldigt offensiv, han ville ju äga matchen, de skulle äga bollen, de skulle föra matcherna, och ska man föra matcherna så kanske det går lika bra med en offensiv mittfältare som Josef är inne på, att alla hjälps åt att göra mål. Lite som vi hade förra året. Men det spelar inte så stor roll vem som spelar på vilken position där uppe, utan det är vilka spetskvaliteter de har. Ja. Det är lite, man kan inte ha två identiska spelare på olika positioner, så man måste ha någonting som kompletterar varandra. Mer så. Det är ju, Spanien vann väl både EM eller VM utan forwards överhuvudtaget. Så att positionerna är, det går. Det är inte så jäkla fast, utan nej, det är mer flyttande i det här lite mer moderna sättet att spela, så är du kanske inte vänsterytter på samma sätt som du var under Pelle Olsson. Lite som Kralj är ju vänsterback och vänsterytter i sitt sätt. Men om vi ska tänka på ekonomin och sådär. Mjällby sa ju det att han vill ju veta nu från styrelsen vad han har att röra sig med. Och alltså, med tanke på de kontakter Mackan och Mjällby har, borde vara oerhörda, så är lån borde ju vara en ganska realistisk tanke att låna in. Det måste ju finnas otroligt många lovande spelare i de här topplagen i Allsvenskan som liksom vill komma in och förbättra sig. Och där borde ju, när vi har haft Hummet som har gjort en så bra säsong i Superettan och Piotr som helt plötsligt blommar ut så, och vem tänkte jag på mig? Och Kralj. Alltså det borde ju tala för att klubbar tänker att wow, dit vill jag komma för att utveckla. Jag är ganska förvånad att man inte använt så det mer tidigare, just inlånade spelare. Jag vet inte vad det är, liksom ingen teori vad det beror på att man inte har gjort det, men det verkar ju uppenbarligen, alltså det är en billig lösning
för klubben som har dålig ekonomi att låna in ett par spelare som inte får plats. Självklart måste ju vara scoutat. För annars, ja, men det blir som att köpa grisen i säcken liksom. Och så. Men och Kralj såg ju en, alltså den utvecklingen är helt sagolik som han hade. Man kan inte tro att han är så ung som han är och spelar så pass lite seniorfotboll som han faktiskt har. Ja. Han började spela seniorfotboll i Gävle. Ja, då är det helt fantastiskt galet. Liksom. Det är galet. Helt otroligt. Mm. Men jag tänker också som man kan ju hamna i såna här jobbiga situationer med lån som man gjorde med Simon Skabb. Mm. Att han är jättebra och han var ju vår bästa spelare då. Mm. Men åker vi ut så får inte vi några pengar för den, för han tillhör inte oss. Och det var väl lite det. Man kanske inte ska ha lån på vissa positioner, är väl rätt bra att ha lån på, till exempel vänsterytten. På det sättet att det är inte de spelarna som går för mest här. Ja, det är pengaspelarna ska vi äga och så lånar vi in lite. Ja. Det är ju lite så man måste ha det. För GIF, alltså, Hymmet har de haft ett år och kommer antagligen göra några miljoner på. Mm. Och det är så, jag tror det är så jävla GIF måste jobba. Alltså, man måste ha... Ta in spelare och vi måste sälja. För att få en fungerande ekonomi så måste vi sälja. Men ta in förädla och sälj dyrare. Och helst utomlands så vi kan upp till en sån status så att vi inte slipper möta dem. Mer pengar. Men vi har inte riktigt lyckats med det de senaste. Det var länge sedan vi sålde någon spelare riktigt. Ja. Riktigt dyrt, ja. Vi sålde dock Andreas Andersson idag till Östersund. Ja. Vad tror du att vi fick för honom? Om vi skulle spekulera. Är närmare en halv miljon än en miljon? Det tror jag. Närmare än en halv? Ja, jag tror det är närmare en halv. Mm. Det är liksom generellt så går forwards för mer. Och sen blir det billigare ju längre bak det kommer. Mm. Och det sitter också en situation där kanske inte jätte... Ja, vi köper loss han lite grann och då kan tror jag inte att den sitter på någon jättedyr summa, för då det går att hitta en likadan bra målvakt ganska billigt tror jag. Mm. Men det är en win-win för bägge parter i det här fallet nu. Hade det varit för ett år sedan så hade jag inte sagt det. Men nu. Jag tror känslan var att Östersund väljer att köpa loss Andreas och de hade ju redan två under kontakt. Och då är nästan tanken, den slog mig typ nu, att de kanske antagligen hade en klausul inskriven som Östersund nu fick välja om de skulle aktivera eller inte. Mycket troligt. Och jag tror i och med att om den nu klausulen var skriven för ett år sedan, ändå större chans att det är upp mot en miljon än att det är mot en halv miljon. För varför skulle man då bara låta han gå ett år? Alltså visst, han betalar väl kanske en liten summa och antagligen hela lönen såklart. Men att man då... Ja, han får vara där ett år. Sen att man då skulle få en halv miljon är ju egentligen bortkastad. Då hade ju Östersund kunnat lösa den direkt. Jag tänker så. Mm. Nu snurrar vi in oss i spekulationer där. Men vi får kolla Gävlies deklaration helt enkelt. Ja. om vi ska börja avrunda snart här. Vi har ju många egna talanger också. Jag har två frågor kvar i alla fall som jag skulle vilja ha svar på från dig. Alltså, vi har många egna talanger. Du har ju själv varit U-lagstränare i Gävle IF. Mm. Alltså, vi har ju alltså, vi värvade Yasin Hosni förra året. Från en Stockholmsklubb. Haninge. Från Haninge. Och vi har några andra spel. Vi har ju några som vi hade utlånade. Albin Loikangas till Norge. Vi har ju Chuchu Chakasua som har varit en väldigt lovande spelare. Spelat i pojklandslaget till exempel med Jordan Larsson. Vi har Adrian Bjelkendal Haranen och några till. Är det någon som du, Samuel Gussman, är det någon eller några som du tror kommer ta ytterligare ett steg i år? Adrian tror jag. Kommer det syntes att han räckte väl kanske inte riktigt till förra säsongen. Men vad jag har hört så har han gjort det bra på utlåningen. Och har ett jäkla driv alltså. Ett riktigt driv. Så att Adrian tror jag kan kliva fram. Sen går jag fortfarande och hoppas på Hjälte. För det är de här anekdoterna som vi har när vi fick köra utan från gymmet när vi skulle stänga på sist på Strömvallen. Då var han kvar och körde extra liksom.
Och det är kul att se sådana spelare. Man vill så gärna att de ska lyckas. Mm. Intressant. Jag hoppas på att det här blir Chucho så. Eller ja. Albin, så fan. Jag tror Chucho, alltså när han väl lyckas. Det kommer nog bli en jäkla ketchup-effekt då. Han behöver bara hänga en, tror jag. Ja, alltså hänga en eller två. Ett mål, två raka matcher, något sånt där. Mm. Så att han har något att gå på. Då kommer det bli en otrolig ketchup-effekt. Det är just vägen dit som... Man, det är inte det heller att man kan ge han hur mycket utrymme som helst eller till någon av talangerna om de inte presterar. För det är ju ändå en hög nivå. Mm. Det är en svår avvägning att göra det där. Speciellt när allt liksom ligger och som man har gjort har legat och krafsat i botten. Så är det ju svårt att våga. Som tränare ska tro att våga ge de här allra yngsta chansen. Men ofta när man gör det så brukar det kunna gå ganska bra. Det är bara att man... Jocke Karlsson som vi har haft som gäst i podden då och då. Han har ju varit helt övertygad om att nej, men vi hade inte behövt låna in Kralj. Utan Loic Kangas hade gjort det precis lika bra. Adrian och Chucho hade gott och väl kunnat ta plats i det där laget. Jag vet inte vad du säger om det. Alltså det där, är svår, men vi säger att ta en sån som Gutierrez som kom in, som inte blev liksom den här jätte starta ibland, satt på bänken mestadels. Där hade till exempel Adrian lika gärna kunnat ta en sån plats. Sen är det svårt att veta på om Louis hade tagit samma steg som Kralj gjorde. Nu var ju Kralj växte ut och blev fantastiskt bra. Frågan om Louis hade kunnat gjort samma. Men det är också en spelare som har gjort det bra. Och man måste ju vara med på också att unga spelare är inte konsekvent bra. När de är så Nej. Unga som de två är. Utan där kan det diffa lite kvalitet. Utan att det är lite mer konstigt. Det bara det är så på unga spelare. Det är svårt att veta. Vi får aldrig svaret där. Men det är intressant att spekulera. Och det ska bli intressant att se dem i kommande år. Vi ska hålla ögonen på Chucho och Adrian och Louis med flera här. Jag kan väl tycka det där också att visst, Adrian hade ju säkert kunnat ta en plats om det var så man tänkte. Jämfört med Gutti, för han satt ju också på bänken. Men det Gutti hade och de inlånade som han hade framförallt som inte många av Gävles egna har. Ett coolt namn. Ja, ett coolt namn. Också, Adrian Bjelkendal har en också ett coolt namn. Ja, Loic Kangas också ett coolt namn. Chucho är också ett väldigt coolt namn. Okay. Men just det att den här bollskickligheten. Gutti var ju otroligt bra på små ytor. Mm. Det var det, han ordnade ändå den där straffen mot Gais. Det var ju mycket... Och sen är också frågan när det kommer till att Adrian fick ju speltid. Loic fick ju dåligt med speltid, men Adrian fick ju väldigt mycket speltid. Och som sagt... gjorde en lite uppgift bra. Och då kanske det är värt mer att bli utlånad och få spela kontra att sitta på bänken och spela U21. Men det är spekulationen att få gå till Adrian och fråga. Ja, precis. Och det ska vi göra. Vi ska ha Adrian och Chucho och Albin som gäster här framöver. En sista fråga. Alltså, du är ju tränare också. Och du har lärt mig väldigt mycket. När vi står på läktaren så har du visat på vissa saker. Det är himla kul. Men är det någonting som du skulle vilja se att vi utvecklar under Mjällbys ledning som du tyckte att vi under Thomas och Poja inte riktigt lyckades med? Ja, Thomas lämnar hans session lämnar vi där här lite grann. För det som du skiljer sig så mycket från Pojas sätt att spela. Men det är en sak som jag har stått och funderat på lite grann. Och det är när man kör fast sig fram när du har den här muren och spelar igenom. När man liksom spelar handboll utanför straffområdet i princip. Så var det, räknade någon gång och det var av 8 passningar var det 7 som slogs bort som kom fel. Då är det bolltapp lite i onödan och så risk för att du får en omställning mot dig. En kontra emot dig. Det är liksom, när ska man gå hem för att sen gå fram?
det var lite där jag tänkte flera gånger på att för det var så väldigt konsekvent när vi kom ända fram. På mitt plan och så här, då var det bra, men kom vi ända fram till straffområdet så var det liksom handbollsspel. Fram och tillbaka. Det var lite den här Drill Olsens teori om att har man bollen längre än i 12 sekunder så blir det inte mål. Ja, det är lite där var det. Och det är hemskt svårt att skjuta igenom 4-5 ben som sträcks fram. De är bra på att blocka skott. Många. Precis. Och där kan det vara, jag menar, tänker vi Liverpool 2013 eller någonting sånt där. Så var de fantastiskt bra på att spela bollen bakåt för att sen gå fram för att få den här förflyttningen i djupled mellan lagen, att det drar isär. Mm. För den första killarna sticker och flyttar upp så är den lite, det är som ett rödljus på när man stannar med bilen. Alla kör inte exakt samtidigt, utan det blir en liten fördröjning och du får en lucka. Just det. Så den har jag tänkt lite på, så det vore ju lite intressant att se. Och sen som Johan sa också, eller som ni sa där, att de spelar mer, Gävle spelar lite rakare än vad Västerås gjorde. Det är intressant att se hur den mixen kommer att bli också. Mm. Ja, precis. Det lät ju som att han hade hittat både lite defensiva svagheter och lite offensiva svagheter, Johan. Så att det ska bli spännande att se hur det formas framöver. Otroligt stort tack, Daniel Sundström, för att du var med i Gävlepodden TV nummer 5 och Ljudpodden 43. Alltså. Och vi kommer att ringa dig fler gånger. Men gud, vad jättetrevligt. Men jag har glömt ta upp det här transferryktet som kom idag på forumet. Ja, kör det. Jag kanske har missat det. Eller så. Ja, det är nog, vad heter det? Ta fram den. Transferryktet som moder till alla ogrundade transferrykten överhuvudtaget. Och det var att jag skulle vara aktuell som klubbdirektör. Just det. Och det var, nej. Nej, just det. Det så var det inte. Nej, det var inte det. Saknade du jobbet? Nej, det gjorde jag inte heller. Men ibland behöver man inte söka jobbet för att få det då. Nej, men du kanske är klubbdirektör om 5 år. Ja, vi får se. Det är väl inte riktigt min kopp te kanske så, men. Det är mer troligt att Messi skulle stå på vid avspark för i gipströja. Ja, det är verkligen mer troligt. Jag tror det är mer substans om det skulle komma ett sånt rykte. Ja, men supertack, Sunkan. Ha det så lite bra. Så lite så. Tack så mycket. Vi hörs så snart.